Ett. Två. Kör! De är iväg, inte helt oväntat. Ledningen ett Field Benefit. Där bakom som andra, tre Global Brexit. Där finns Chestnut Boye. Lucka till Roomspace Off och MT Perret som då stod 40 meters tillägg. Där framme Field Benefit har nu strax i ryggen tre Global Brexit. Chestnut Boye som tredje, Roomspace Off, MT Perret. Vi har 500 meter stolpen alldeles strax passerad av nummer ett Field Benefit. Kommer dit och verkar halvvarvet på 22,3. Då har Chestnut Boye tagit sats upp utvändigt och förbi med två varv till mål. Leder gör Chestnut Boye. Field Benefit finns där bakom. Global Brexit, Roomspace Off, MT Perret. Det är gänget som är uppradade nu med strax passering av 1000 meters passeringen. Chestnut Boye långt där framme, Field Benefit där som andra. 1000 meter avverkas där på 1:21,4. Alla på innerspår med Chestnut Boye, Field Benefit. Där finns Global Brexit, Roomspace Off. Avslutar MTP rätt. 1300 meter hem, oförändrat på rad har vi dem. Chestnut Boye, Field Benefit, Global Brexit, Roomspace Off, MTP rätt. 1500 meter, dit kommer Chestnut Boye på 20,8. Då ska vi strax ut på slutrundan. Chestnut Boye lär nu dundra på när vi börjar slutvarvet. Vi har där bakom Field Benefit ute i andra spår en bit ner. MTP rätt lär nu få Roomspace Off i ryggen. Även nu strax har 800 meter hem. Ledare gör Chestnut Boye. Vi har Field Benefit. Där bakom Global Brexit, MTP rätt, Roomspace Off. När vi nu strax kommer upp till passering 2000 meter, då har vi avverkat dem på 19,6. Då dröndrar Rickard på med Chestnut Boye. De försöker att haka på där bakom. Vi har avverkat 1500 meter eller 500 meter på sista varvet på 1:16. När vi nu strax har de i mitten av slutsvängen 300 meter hem, Chestnut Boye, Field Benefit närmar sig nu. Vi har Roomspace Off, MT Perret som har långt fram till Chestnut Boye och Field Benefit. In mot upploppet kommer Chestnut Boye. Field Benefit vrids ut i ett andra spår. Chestnut Boye, Field Benefit. Field Benefit ställer en fråga. Chestnut Boye invändigt, Field Benefit provar här utvändigt, Chestnut Boye, Field Benefit. Det ordnar till den sista biten, men vi har dock invändigt två. Chestnut Boye före 1 och 4. Ja, vi har kört 10 lopp ikväll. 4 har gått till stall Robert Berg och återigen Rickard Skoglund som kusk på 2 Chestnut Boye. Den här hästen kan det svårt att låta bli att gilla, eller hur? Ja, jag gillade han hela tiden. Han var så läcker de första starten, sprang han bara och trodde att han var på bio. Han sprang bara och sov och vann ändå. Så att han har utvecklats mycket och mycket rappare nu också. Att det är en sån här som han gillar hela tiden. Vad hade du för tanken när det blåste till spets? Att jag skulle köra där. Och att jag ville inte köra så snabbt från start. Jag ville ta det lugnt i den första svängen så att han skulle få det lite lugnt. Och innerspåret är lite tufft. Så jag körde väldigt sakta första 2000 meterna, men jag vill inte bjuda in dem heller, så jag drog på ganska rejält sista 700 metern. Och, kanske att det bjöd in Mats lite grann, men jag vill inte vara stryk på speed. Det kändes som hästen är oerhört ärlig också. Ja, han svarade på häst också, så att det var nog aldrig någon fara heller. Han är riktigt fin och nu har de också, han är nykastrerad och han ser väldigt som att han tagit det på ett bra sätt. Så det kanske är något för dig och mig också, Börje. Ja, för mig är det redan gjort antagligen med åldersskäl, men du ska nog ha kvar det in ett tag till. Jag säger stort grattis. Tack.